Idag är travronden på smått klassisk mark utanför Sundsvall. Vi är på Robert Bergs filial i Töva. Och jag står här tillsammans med förstemannen Oskar Florhed. Eh, Oskar kan du berätta lite om din karriär så här långt? Ja, jag började köra häst när jag var fyra, fem år där. Jag köra morfars shettisar hemma. Och jag eh, tyckte det var kul så jag tog licens när jag var, när jag var sju då. Började köra så Och på den vägen är det då. Då körde jag till jag var femton. Började gymnasiet på Vången senare då och eh, hoppade av gymnasiet tyvärr. <laughs> det ska man inte göra men. Eh, började åka i Svanstedt när jag var 17 och sen var jag kvar där i nio år totalt och det var en fantastisk tid. Varför lämnade du USA? Nej, men jag tyckte att som sagt jag har varit hos Åker i nio år. Jag tycker jag har rätt så bra koll på den tränare och hur hans filosofi är och man vill ju gå vidare i livet också. Så... Och nu var det Robert Berg. Ja, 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 det är ju roligt att vara som tränare som det går bra för och som vinner mycket lopp och så här. För det är inte så roligt att arbeta hos någon som inte vinner så ofta. Och så tycker jag Robert är väldigt duktig med balansering och han är en väldigt bra tränare också. Så jag vill vara där det, det går bra liksom. Kan du berätta lite om dina arbetsuppgifter? Ja, jag är med här. Och... Har två passhästar hos Robert och Emma kör fort på dagarna. Sköter lite runt omkring med gården och banor och sånt här. Lite med transportering och fortkörning och sånt. Så det, det förstemansjobb i USA, förstemansjobb här i Sverige är lite annorlunda. Då. I USA rör jag verkligen som en lärare kan man säga till de anställda. Vissa av dem ska, ska in, flika in mig för några är väldigt duktiga men man måste ha koll på precis allting när man är i USA så att det blir rätt gjort. Men här har vi så bra skötare i Sverige, och i Skandinavien i Europa, så det, man behöver inte vara så, man behöver inte vara barnvakt om man säger, så man kanske måste vara i USA ibland. Det sägs att du har ett, för, en favorithäst just nu som är nordisk? Ja precis, <laughs> vi har en riktig sköning här i, i Sundsvall på gården, här ett, ett tvåårigt kalvblod som heter Buska Blyg. Han är en otrolig personlighet och det var länge sedan jag träffade ett, ett djur eller en häst som var var så jäkla snäll och han är som en, liksom en bror till en och det är som en människa. Så det är bara att han inte kan prata än men det kommer väl snart. Han är en av dina två passhästar? Ja precis och nej, vi, vi klickade direkt och är en riktig, riktig sköning är Hur ser dina egna mål ut i framtiden så här? Kommer du fortsätta jobba hos tränare eller vill du bege Ja, självklart kommer jag ju jobba vidare några år hos tränare och alla har väl som mål i, i stort sett att bli egna tränare efter, efter ett tag. Men som sagt, jag har ingen panik med det. Jag tycker det är jättekul att träna hästar och ha egna framgångar, men det, det är ändå lite svårt. Det är som en säkerhet om man har anställd hos någon och, och så här. Och sen måste man ha en väldigt god ekonomi när man ska dra igång sin egen tränare och ha hästägare som satsar på en. Det räcker liksom inte med en två, man måste ha fem, sex stycken från början tycker jag. Då. För om jag väl vill bli tränare, och när jag blir det, så då vill jag inte bara hålla på ett eller två år och sen går man i konkurs i princip. Så det, det är inget jag vill hålla på med. Så när, det, när jag blir tränare, då vill jag, ha det, då vill jag veta att det kommer funka också med både ekonomin och ägare. Och att jag har hästar så jag klarar mig på det. Alldeles nyligen var Åke Svans ut på the Red Mile i, i Lexington och körde massa världsrekord. Du längtar inte tillbaka då? Jo, självklart längtar man tillbaka, man ser hästarna, man har suttit och har kört in dem och, och sett ut dem på auktioner och så här och följt dem hela livet, de hästarna åker har nu. Eh, och Lexington är en fantastisk period de här sista två veckorna med Grand Circuit och auktioner alltså. Så, självklart så, så längtar man tillbaka lite grann till just där, då. men resten med USA, det, det känns som att det är ett ett passerat ett kapitel för mig just nu i alla fall. Sen sägs det att du älskar den svenska vintern också? Ja, precis. Jag gillar kylan betydligt mer än, än värmen faktiskt. Jag vet inte varför, men jag, jag har problem med värmen alltså. Och då kanske USA var ett, ett fel ställe var för mig, men jag var i New York de sista två vintrarna där uppe så eh, det funkar rätt så bra. Men i somras var det för varmt i USA, alltså, så jag, jag längtar nästan tills snön kommer ut.